Nej, men jag tycker det är Annie. Alltså det är en tuff debattmotståndare. Hon är rapp och snabbt tänkt också. Och det, ibland så ser man det komma för att få en så här glimt i blicken. Tänk bara, nu kommer det något. Så nöjd ut. Så man på en magsuga och så ska man stå där och le ändå. Men det är ju en del av debatten. Det gör ingenting. Vi kan vara hur oeniga som helst. Men det viktiga tycker jag är att vi har någon sorts hyfs i samtalet.